Och då är ni välkomna in här till speakerstudion. Här sitter jag. Fille Lindberg har varit speaker här sedan 1992, alltså 29 året. Så att lite rutin har man ju skaffat sig. Vad gör man då inför en match? Jo, man förbereder lite grann innan, tar reda på lite fakta, lite historik om motståndarlaget. För en kvart innan matchen brukar jag alltid presentera motståndarlaget, gamla spelare, framgångar. Hälsa publiken, supportarna välkomna så att de känner att de får lite grann också innan matchen. Sen när det väl kör igång, ja, då sitter jag här. Jag är en matchspeaker eller en matchsekreterare som sitter och följer med och vi kollar upp. Man ropar ut när det är varningar och så vidare. Sen när det blir mål då, ja, då är det så att jag har en måljingel och det är introt på Let's Stick Together, Brian Ferry. Och den har varit med sedan 96 så att den missar vi aldrig. Och då får vi se till så att vi har ordentlig volym och då tänker vi oss att nu blir det mål och då går musiken igång här. Och då väntar jag lite grann så publiken får skrika av sig. Och så höjer vi upp på den. Ljungskile tar ledningen med 1-0 genom nummer 7 Johan Brannefalk. Genom nummer 7 Johan Brannefalk på passning från nummer 4 Erik Lund. Och så kan det bli förhoppningsvis så spelar man den låten många gånger och då blir alla lyckliga. Vi blir lyckliga, publiken blir lyckliga och livet blir lite enklare att leva fram till nästa omgång. Och då får man hoppas att lyckan hänger i och nya poäng trillar in. Ja, det var väl ungefär så det fungerar här. Tackar vi för oss.